funderar på om... Jag tror du spelar in nu. Ja, det gör hon. Jag funderar på om vi ska bryta av den grenen och bryta av den grenen och sen sätta dem under till. Typ. Sen så att de står och håller dem. Eller så tar vi detta trädet som redan har grenar under till. Ja, men det funkar också. Men vi skulle sitta ner. Nej, det var inte meningen. Skulle vi inte sitta ner? Kan också. Eller sa du inte det? Nej. Det är hon som bestämmer. Det är jag som tar bilderna. Hallå, här är liksom en gren. Så. Sanna, jag kommer lägga ut det här på YouTube, vad ser du? Okej. Det var väldigt massa flugor. Det här är Sensu. Jag var snäll mot en spindel. Vad fan? Har du dödat den eller? Nej, faktiskt inte. Sanna, du får också stå vända åt det hållet och får också vända åt det hållet så. Och hålla handen så. Ja, men då ska vi inte överdriva. Ställer de det? Hoppa lite och lek lite så här, så ser om vi får någon bilder från det. Bilder? Du filmar ju. Jag är med hon alltså. Jag är uppe, jag har skadad hand och du sitter på det. Jag måste få den. Jag håller lite också. Inte så mycket. Ja du. Så, så hoppa resten upp. Nej. De bara, nej. Ställ lite framför henne. Så. Ni gör så jag glider! Jajamän, slåt mig hemmet. Ja, det blir nog jättebra, Sanna. Vad tycker du, Elin? Det är jag som är stark år. Elin, what do you think? Ja, nu glider hon ner och nu... Hej. Ja. Säg hej på folk på YouTube. Hej folket.